dräng, stall och dräng. Han vaknade sina fålar fem. Irra, irra, iralla, iralla. Hejsan, låt oss lustiga vara. En gång jul om året bara. Sjung falle dulle, diga dullan dig. Staffan red i Skällarsjö, Skällarsjö, Skällarsjö. Där beställde han en nö. Irra, irra, iralla, iralla. Hejsan, låt oss lustiga vara. En gång jul om året bara. Sjung falle dulle, diga dullan dig. Skål! Yeah!